Hej hopp. Den här kanalen är ny för mig. Jag tänkte ha den och testa mig fram lite och försöka få den till att bli lite snygg på något sätt. Om ni har tips och idéer hur jag kan göra den bättre så kan ni gärna kommentera eller mejla till mig. Och får vi se om jag kan få den till att bli någorlunda snygg i alla fall. Det får nog bli lite mer i maj, för nu är klockan rätt mer. Jag tänkte sova nästan. Vi får se vad som händer i morgon istället. Ha man. Det är